gröna klöver. Det finns suttladd och gröna klöver. Ingen får gå hem förrän näsan blöder. Morsan brukar fråga: vad hände med lönen? 25 var igår, du har inte ett öre. Det är standard, ingen flashig bil när vi glider. En Audi 80 från medeltiden. Hotbox, mina lockos, de blossar i den. Chop chop, vänta kokainet, sen det haffla. Jag har inte tid med din standardsattlar. Det finns knappar, habbar och strainad sallad. Men vad det blir gorre, jag ser det minore. Och det skriker att du tar den i din diesorre. Jag är helt down för att hämta något som får benämns och göra volter och släppa loss. Om det finns knappar och koks i min klick på plats snabbt och vänder upp och ner på hafflan. Det är standard. Huggar upp med ligan via planer. Ett viktigt möte på andra sidan staden. En god vän han vi kallar för kranen, som fyllt på lagret med stenar och bladen. Men som vanligt får vi vänta för länge, för fint folk kommer alltid sent till vad de säger. Men här finns inga fina människor, bara smutsbarn. Så vart är snubben innan vi byter färdplan? Men i sista